Större skydd eller? Va? Om nu bajsar du lite. Jag visar kameran vilka nyanser du kan bjuda på. I sin rosa flimriga. Den rödaktiga. Nu har vi brandbilsfärgen också. Då vet man att de är skarpt läge. Eller? Ja. Inte större. Har du filmat det? Vilka till kamerateamet? Ja. Du visade att du inte stå också. Aj! Just nu bara eller? Nej, inte riktigt va? Fortsätter du bajsa nu? Och så filmar du. Det luktar lite nu vet du. Får du med lukten i den där kameran eller finns det sen filter för det? Ja. Åh, koko! Hej! Ja, det är klart. Du vill ha fjärrkontroll i, eller? Jag vet inte om du har... Se. Skulle du kunna bli upp och låna fjärrkontrollen, pappa? Vad får du? Innan dess ska jag